börjar med final. Finallaget som står som ett bortalag. Alingsås HK. Ställer upp med följande lag. Lagkapten nummer 8, Nils Mellert. Målvakter nummer 1, Kenan Obrevic. Och nummer 12, Pontus Axelsson. Nummer 5, Jakob Lundahl. 6, Adam Arvidsson. 9, Adam Svensson. 11, Martin Falström. 14, Anton Klingvall. 15, heter Filip Svansson. 22, Ronny Nörlin. 29, Isak Arne. Och 37, Jonathan Östergren. Ledare, William Törnqvist och Björn Johansson. Lycka till, mina herrar. Vi har IK CVH på andra sidan. De ställer upp med följande lag. Sin lagkapten Anders Forsell, chefet. Målvakt nummer 12, Jonathan Röby. Nummer 3, Emil Berlin. 4, Sebastian Skante. 9, Albin Åseskog. 13, Oliver Fredrik. 14, Alexander Kaspersson. 15, Tobias Torbjörnsson. 19, Jonathan Lindborg. 22, Jonathan Belag. 23, Daniel Rosson. 27, Pontus Brolin. Och på bänken har vi två erfarna herrar, Thomas Berglund och Lars Johansson. Vi har två viktiga personer till. Det är ju förstås finalens domare. Vi presenterar dem en extra varm applåd. Christian Konradsson, Emily Göblin. Lycka till! Thank you.
Jackson. Thank you.
reducering genom Jonathan Österblick. Snabb rubrik, Jonathan Blad. 5-3, 6,5 minuter var flera. Thank you.
organiserat sjunkan. Sebastians tredje mål, andra raka. Sävehof i 4-0-ledning. Jag har passerat 14 minuter av första halvlek. Thank you.
Alingsås. Den reducerar med 11-7 Jakob Lundahl. Och vi kommer in i den sista minuten av första halvlek. Vi är i ÖK-hallen FDR Göteborg Cup här i Jordklassen 2018. Som ni vet, Alingsås har säkert någonting i bakfickan. Så ni sätter er till rätta, ta en vän hårt i handen, så åker vi. Thank you.
Ser också att Alisås plockat in nummer 1 i filmen Rovic. Det kommer in matchen. Tony Moore in finale number 9 Alvin Rose. Skriver in sig i målprotokollet. Ja, 16-7. Vi går upp mot 25 minuter i matchen. 50 minuter i andra. Thank you.
Alingsås reducerar ytterligare en gång. Vi får också en utvisning på nummer 22, Jonathan Berlag, som ska ha tvåan. Trappen i mål, sjätte målet, Jakob Berlag, har 16-10. Fuck!
tjusig liten flytt. Men vi har 18-12. Vi har spelat snart 12 minuter av andra halvlek. Han får skriva, lägger sig inte i frivilligt, det vet ni alla.
2014. Första CDH-målet är Daniel Rådesson. Arvidsson gör sitt första mål, reducerar ytterligare 21-17. Då har vi precis passerat 18 minuter i andra halvlek. Och så en skefett 22-17 var den sista minut i finalen i 2018 års Göteborg Cup i vår här juniorklass. Vi gratulerar IK Sävehof.
vinst 22-18 mot Alingsås. Det innebär alltså att pokalen, de läckra mästartröjorna, går till Partille och IK Sävehof. Vi tackar ju förstås Alingsås, väl genomförd turnering. Jag önskar er lycka till i seriespel och förstås i SM. Det gör vi givetvis med Sävehof också. Och sen ska vi sätta prisutdelning. Vi får be Sävehof ta plats. Vi har även vi vill ju självklart ha Alingsås för att motta silverraketterna. Vi tackar ju medan lagen tar plats för att motta sina medaljer och nästa tröja. Vi tackar ju en gång Christian Konradsson och Emil Götlin för bra jobb här i finalen och hela Göteborg Cup. Tack ska ni ha. Och lycka till i er fortsatta säsong. Nu har vi silvermedaljer till Alingsås handbollsklubb. Kanske får fram lagkaptenen. Här kommer han. En hel smälle. Vi har våra två damjuniorer som delar ut silvermedaljerna till killarna i Alingsås. Där har Alingsås fått sina silverplaketter och ta hem. Kör försiktigt och ha en trevlig kväll. Nu är det dags för mästarna, herrjuniorklassen, Göteborg Cup 2018. IK Sävehof, lagkapten Anders Forsell, Peter. Nu hissar han plaketterna. Här kommer det medaljer, guldmedaljer, det kommer mästartröjor. Hela laget. IK Sävehof för alltså en Göteborg Cup 2018 i här juniorklassen. Grattis en gång och lycka till med handboll framåt. Vi ser ju förstås att vi håller på ju klart för damfinal. Den spelas mellan Kungens handbollsklubb och IK Sävehof.